Rose-Marie Goiken från Bromma utanför Stockholm är beredd. God morgon, Rose-Marie. God morgon. Hur är läget? Det är jättebra. Du har fått in som en virvelvind här, ja, i studion, okay, inför trittskrapande. Jag älskar hur du kom in och sa, man uttalar mitt efternamn Goiken och jag vill ha vatten, tack. Ja. Okay. Det var underbart. Jättefint. Vad härligt att ha dig här. Ja, tack så mycket. Vad roligt att vara här. Du ska få ta en trisslott. Ja. Vi vet, ska jag göra det nu? Ja, ja, varsågod. Och jag har inte bestämt något, utan jag bara tar den här i mitten. Så. Är det så du jobbar i livet? Ja, det kan jag. Den vinsten jag köpte, det var bara sån där. Ja, inget speciell siffra eller sådär. Mm. Ska jag köra igång? Det tycker jag. Varsågod och skrapa. Vad jag förstår så ska du ut och resa snart. Ja, på onsdag åker syrran och jag till Kanarierna. Vad skönt. Det hade vi bestämt innan jag vann den här. Då, så. Mm. Åh, vad skönt för dig och syrran. Behöver du fickpengar? Ja, pensionen är ju inte så jättefet. Nej. Så att fickpengar blir jättebra. Och det har jag ju redan med de här 50. Så. Mm. Har ni koll på? Ja, du har två stycken på 2,5 miljoner, två på en kvarts miljon och två på 50 000. Än så länge. Ska vi slå vad om att det där är en hundring? Så klart att det avgörs på sista. Är det så? Ja, mm, så är det. Hey! Det var inte dåligt. 250. En kvarts miljon. Åh, vad roligt. Tack! Blev hon lite tagen? Det hade du inte räknat med. Nej, det vågar jag inte räkna med. Jättekul. Fantastiskt. Ja, tack så mycket. Tack. Grattis, Ann-Marie. Tack så mycket. Väldigt trevligt att ha dig här. Ja, det var jättetrevligt att vara här. Så. Vad bra. Tack så mycket. Njut så mycket av din ledighet med systern där också. Vi vandrar vidare. Sitt kvar och njut.